Solen mottar från, förlåt, jorden mottar från solen strålningsintensiteten 1,4 kilowatt per kvadratmeter. Där har vi en sol. Här har vi en tänkt sfär runt solen. Nu säger vi att jorden ligger där. Solen strålar och vi får en strålningsintensitet på angiven kilowatt per kvadratmeter. Avståndet mellan solen och jorden är 0,15 terameter, vilket är då 0,15 gånger 10 uppe till 12 meter. I del A så ska vi försöka beräkna solens totala strålningseffekt som vi känner av här på jorden. Men vad är den totala strålningen från solen? Ja, då måste vi helt enkelt räkna fram. Vi känner ju i den punkten vad det är för watt per areaenhet. Om vi då kan ta fram arean på den totala sfären här, då bör vi få all energi som kommer ifrån solen. Så att vi skriver här total mängd. På tänkt sfär. Den här sträckade linjen där. Det bör ju bli arean på den måste ju bli 4 pi r kvadrat. Och sen den totala mängden som vi är ute efter. Det måste ju vara denna area gånger strålningsintensitet. Men om vi börjar med arean då, som vi ska in där för att lösa problemet, så får vi att med de uppgivna siffrorna här, vi har fått radien, avståndet från solen till jorden, 0,15 gånger 10 upp till 12 meter, och det skulle kvadreras. Och sen den totala mängden eller effekten kan vi då teckna på det sättet. Så då stoppar vi in arean vi räknade fram just, 4 pi 0,15 gånger 10 uppåt till 12 meter 2 gånger strålningsintensiteten, och den var ju given i problemet, till 1,4 gånger 10 uppåt till 3 watt per kvadratmeter. Så den totala effekten från solen blir nu, om vi trycker ut det där, 0,396 gånger 10 upphöjt till 27 watt. Och det kan vi då skriva som med två gällande siffror här. 4,0 10 upphöjt till 26 watt. Där har vi alltså solens totala strålningseffekt. I B-uppgiften så ska vi beräkna solens emittans, hur mycket watt per meter två meter kvadrat strålar solen ut från sin yta. Och då får vi också veta solens radie, vilket krävs för att
kunna räkna ut watt per kvadrat. Och här hade vi helt enkelt att radien på solen är 0,70 gånger 10 upphöjt till 9 gigameter. Återigen, titta på solens area då. Den sveriska solen, 4 pi r kvadrat. Och vi har 4 pi. Och vi hade 0,70 med 10 upphöjt till 9 meter i kvadrat. Och det får vi till. Det får vi till 6,157, behåller några siffror där, gånger 10 upphöjt till 18 kvadratmeter är solens yta. Vad är nu emittansen på solen? Ja, det var ju watt genom kvadratmeter. Det vill säga, vi får emittans. Jag hade både kvadratmetern och watt. Vi hade räknat ut i A, den totala strålningseffekten. Den var ju 3,96. 10 uppe till 26 watt. Och solens area hade vi räknat ut i B, förlåt, här uppe. Och det där kan vi då sen skriva som, vi fortsätter här borta. Watt per kvadrat och skrivs då lämpligen med två värdesiffror som 64 megawatt. Som svar på fråga B. Sen kommer ytterligare två frågor, C och D. Jag ska göra så här. Då står det på C, eller förtexten blir: vi antar att solens strålning har samma spektrala fördelning som strålningen från en absolut svart kropp. Först, beräkna solytans temperatur. I C-uppgiften då. Och om solen är en svart kropp, då kan vi använda förstås Stefan Boltzmanns lag här. Nämligen, emittansen är lika med en konstant gånger temperaturen upphöjt till 4. Och vi är ute efter temperaturen, vi får flytta om här och skriva att temperaturen är emittansen dividerat med konstanten upphöjt till en fjärdedel. Och här kan vi ju då sätta in, vi hade ju redan räknat ut solens emittans, så då sätter vi in det värdet 64,3 gånger 10 upphöjt till 6. Och konstanten hade värdet 5,67 gånger 10 upp till minus 8. Så tar vi den upp till 0,25. Och vi får här en soltemperatur på
i Kelvin då i Stefan Boltmans lag. Så, och då kan vi väl skriva den som 5800 Kelvin. Och där har vi då solytans temperatur. I det så tittar man på den spektrala fördelningen. Vilka våglängder, det varierar med våglängden hur pass intensiv strålningen är. Och den våglängd som har max intensitet, den kan man ju ta fram då med så kallade Wiens förskjutningslag. Och den förskjutningslag. Och den såg ju ut så här. Våglängden med max intensitet gånger temperaturen är en konstant. Det vill säga att våglängden med max intensitet förskjuts när temperaturen ändras. Därav förskjutningslag. Och vi sätter in värden här. Vi hade räknat ut, nu ska vi se. Vi hade räknat ut konstant dividerat med uträknad temperatur. Får vi konstanten i Wiens förskjutningslag var 2,90 gånger 10 upphöjt till minus 3 Kelvin gånger meter. Och temperaturen vi hade räknat ut där stoppar vi då i nämnaren i Kelvin och ut kommer sorten meter för våglängd. Och då får vi ett sigma, förlåt, max, inte sigma, på 0,6 nollor, 499 meter. Och det där kan ju då skrivas som 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0,499 gånger 10 upp till 6 meter och lämpligen 0,50 mikrometer som är den specifika våglängd i spektrat som har den maximala intensiteten.